I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Askonstan inleder fastan med att ett kors brukar tecknas på vår panna på askonstadsmässan. Som en påminnelse om den där vandringen, den som går genom död till nytt liv. Ur askan kan någonting nytt bli till, lite som efter en skogsbrand. Sakta men säkert så växer skogen till. Och för några varelser så är askan enda möjligheten till nytt liv. Kanske är det så för dig och mig också. Jag ska läsa Askonstans Psaltarpsalm. Där står det så här. Lycklig den vars brott har förlåtits och vars synd har plånats ut. Lycklig den vars skuld har avskrivits av Herren och vars sinne är utan svek. Så länge jag teg så tynade jag bort. Jag jämrade mig dagen lång. Dag och natt låg din hand tung på mig. Jag blev som en åker i sommarens torka. Då erkände jag min synd för dig. Jag dolde inte min skuld. Jag sa, jag vill bekänna mina brott för Herren. Och du förlät min synd och min skuld. Så får vi komma med våra liv inför honom som förlåter oss och ser på oss med kärleksfulla och barmhärtiga ögon. Så får vi tillsammans be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Herre, hör nu varje hjärtas tysta bön och bekännelse. Jesu, Guds sons blod renar oss från all synd. Detta litar jag på och vill ta emot förlåtelsen för Jesu Kristi skull. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi får tacka. Tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Vi ber. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Och räck oss i detta bröd och vin, din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa, tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse.
Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna också, drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Och kom och gör din värld hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Så får vi tillsammans be den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, till alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Nu finns det möjlighet att komma fram och ta emot nattvarden. Och vi tar bara emot brödet. Och så kommer ni fram och så tar ni brödet och så utsäger jag orden Kristi kropp och blod för dig utgivna. Och så höjer jag kalken. Kom, allt är tillrätt. Kristi kropp och Kristi blod för dig utgivna. Kristi kropp och Kristi blod för dig utgivna.
Vi har tagit emot vår Herren Jesus Kristus. Hans kropp och blod bevarar oss till evigt liv. Amen. Vi får tillsammans tacka och be. Jesus Kristus, tack för att du gav oss detta sakrament som ett bevis på din kärlek och att du gav dig själv till oss. Vi tackar dig för att du dog och uppstod för oss. Bevara oss i din förlåtelse och frid, nu och alltid. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid och sin fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så får vi tillsammans sjunga psalm 438.
Vår mässa är slut. Låt oss gå i frid i Jesu Kristi namn. Amen.